som avslutar kvällens program, det är en grupp som vi nämnt redan tidigare i programmet. Vi nämnde dem endast i förbigående. Och gruppen består av 4 grabbar från England, närmare bestämt Liverpool. De har sjungit tillsammans bara för skojs skull under 3 års tid. Bara fått pengar till att köpa mat för dagen egentligen. De spelar fortfarande tillsammans. Och vi hör att de kommer här bakom oss. Men de tycker fortfarande att det är lika skojigt att spela fast de fortfarande gör pengar på det samtidigt. Det började att gå åt rätt håll i början av året då de kom med en skiva som hette Love Me Do. Sedan kom Please Please Me, From Me To You, Twist and Shout och She Loves You. I The Beatles har vi Ringo Starr vid trummorna, George Harrison sologitarr och sedan de 2 som skriver många av gruppens låtar plus en del låtar åt andra artister. Det vill säga John Lennon kompgitarr och Paul McCartney elbas. Och den låt som de nu ska börja med, den heter She Loves You. Thank you. Thank you very much. Thank you. We'd like to carry on now with the song. Before we do, we'd like to ask you if you'd join in with us. Join in. Join in. If you will, if you will, if you will, as we sing the song, just clap your hands, or yes, or if you want to, stamp your feet on the floor, but just make a noise. Okay? You do that? Yeah, right. Yeah. Okay then, okay. The song, Twist and Shout.
One more number, please. Yeah. One, two, three, four. Well, she was just 17. You know what I mean. And the way she looked was way beyond the pale. How could I dance with another? Okay. I'm gonna tell Aunt Mary about Uncle John. Daddy had the busy body. Också med i drop-in-signaturen.